Tjena YouTube. Jag tänkte vi skulle testa en sån här Houston Skyline från Hammargräns. Vi ska se, vi kan vända upp den så ser vi vad det står. Det är en 20-skottstårta. Jag vet inte hur bra ni ser. Men det är en 20-skottstårta med en tomskott. Med imponerande 5-skottsfinal i rött, blått, guld och silver. Vi alla vet att Mr. Pyroborg älskar Hammargräns. Jag tror jag har haft den nu i 2 år. Och jag har inte sett någon video på den. Jag har försökt leta lite överallt men jag har inte hittat någonting. Så jag tänkte nej, jag får inte spara så jävla mycket hela jävla tiden. Så vi bränner upp den. För jag är jävligt nyfiken på om den är bra eller inte. Men det tror jag säkert Hammargräns brukar vara bra. Det är bara så jävla synd att de inte finns längre. Så jävla störigt. Men ja, vi kör helt enkelt. Jävlar, den sköt ju för fan hela den vägen ner i marken. Och jag tyckte det var jävla kast tempo på den. Det var jävligt snygga effekter. Men tempot kunde ha varit lite bättre faktiskt. Men ja, nu vet vi hur den ser ut. Nu ska man bara lyckas få tag på fler. Kanske inte världens enklaste i dagens läge, men det ska nog gå. Men ja, det var allt för den här videon. Om ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi i nästa. Ha det.